Stop, OTSTL, start new game. Ah, jag kommer igång, jag får igång streamen på YouTube. Jag fick notification. Nej. Jag börjar se det bra med att jag ber en storp. Ja, det är en bil. Det här speedrunnen börjar jättebra. Jag tror jag kommer att kolla på båten i stället. Alltså en kombination av det räckte hardcore shit som pros gör en så att det som... Nej, det är fyra viewers, så det är vad fan. Vad sa han? Måste ta från chatten. Vad fan är det? Står offline. På YouTube. Jag är på fan. Ja, YouTube är det. Man har comment siinä. Chat. Show chat. Provekki plus screenaa chatten så ser jag om det fungerar som jag ska. No ja bra. Jag var till spela med 30 cents bonus. 5 euro panossa ei. Nä, jag börjar inte lägga 5 euro bonus. Lägga autoplay. Måste väl lägga ner lövarna med lite. Tror jag tar och mjuta den här streamen bara. Zara, jag tror det. Kommer toppla igen och jag kommer in och 50, nej vet jag inte. Kan man då vara på det? Nej, på det här spelet kan man. Det var trevligt. Men jag går inte då väl, Tomman. Tomman det här. Tuona on autospin, se on, että dobel on se taadum automaattisesti. Mä määrän se ei. Mä kom 30 sen, vi provar dobel. Är det röd eller svart, Vicky? Röd eller svart? Här är röd. Jag kom med på svart. Här var svart. Det är större det Explorer. Jo, jag får säga. Bra. Nej, kvar. Oh. Likväl. Man ska nog bära lite. Här är röd eller svart? Är du? Det var svart. Nej, inte riktigt värt. Det är det dobel på TD-spelet. Men ni vet du har. Det kommer inte någon med att jag dobblar. Men jag är ny, jag går ju till Lybris. Ja. Jävla jord. Tubbigt. Ja, vitsi. Så ska få komma bonus, det ska vara riktigt trevligt. Faktiskt en bonus som kan dela det här då. Tre böcker som kommer bonus. Varför sätter jag kollar på att du stryker? Jag skulle kunna sätta över armarna och spika salto just. Det är väl enkelt eller något? Ja. Slut ett is med. Why not about? Du har ju två monitors.
The Last One. Mm. Joo, se on kuin Daily se saatans. Minä olen kohdannut vlogga paanos. Joo, ja veit meidän vilin tot... Tot tähän, oltiinko ka foamme sama ja vilin siitä jäillä kveldillä. Nää se kreikko. Oh, en euros panos. Ei shotto trykkää. Kontrollointi blackjack. Computer blackjack. Baempa euro. Ne vedo dock pro down. No. Give it. Yeah. Kivipeli. Se on kuin edellä, se on förbannat. Nuski joku nato kivipeli, no. Jotain ne PC blackjack. Joo. Se on vaan, että Eppa Hendra. Etpa lau. Niin, että se ekstele upti syytti, että vielä aina vakuutus ne. Ja börjadun. Ai ai. Ja börjamme femtti. Vitsi. Snälla hain bei. Bra. Fues playstation mii. Saatana. Niin, että se ekstele upti otti, kun miehän on. Nublar. No. Sista handeltaan. Ah, vittu, du shit, nu fick 22. Älä inte sista handeltaan, sorry. Blackjack, se nuora. Tror jag lipsas kun har vi upptaggen. Om det gillan hade haft blackjack, det är det att du splittar i S. Nej, S kun me uppata on BJ före, vet du, man ska auto lusata. Jag tror vi tör på 300 ett på en gång igen. Ja. Vet om HB när hade det. Jag ska nog vara med 300 där och speed. Jag ska vara när jag kör in hon till med 300 så får det vara något spel kanske kiwi peli. Tar väl BJ. Trade så det bra. En 20 nato. Saat. Tyrein hankkeen. Älä teos ja followers. Oho, se veit. Dobler. Bra. Kun mä jännu. No joo. Ei paha. Ja, inte en 10 stödlår. Satt. Jag låts vilja lägna lite det här. PC Blackjack. Ja, jag fratade. Dublar. Ja. En sista handen att de inte kommer. Tio. Yes. Bra. Det räcker att jag drar i dobla vi. Emmer Emelin Venius. Ingen on. Sedo, Seira. Säkert nå turvilta tror jag. Ei voi jag... Får jag låg godan och nöjdjack för att roll med Jolli. Jo. Värmig Freddy 2 och samma pass som vanligt. Jo, tänkte vi streamar så. Jag har samma pass på det här och så. Jo, det är riktigt här som... Så. Ja. Kom igen. Vad ska jag ta prov?
Bruce Paul. Mellanspeak. Bruce Paul lite mellan eller vad sa du? Bruce Paul lite mellan ikväll, du tar i mån då. Jo. Glädjen var i zon. Jag får nog spela med lite kombina. Satan. Nej, vi ska inte ha några kultus, men nu kommer det bli igen. Det kan damma på det där Counter-Strike. Nej, så är det bara. 80 timmar. Vad är för till alkohol nu? Jaså. Ni sitter och streamar, jag tar ett dig med att tog idag. Men vaff! Jag lovar! Uusi veta, vi tar två år på en hand och så. Skulle du behöva med ett ögresse? Bom, lite saker. Sade du att det var stöd? Ja, om man shotar eller? Shotar, men var ju ett vej. Och vart det provar lite dead or alive. Ja, sån kan vi ta kivikin. Nu finns det väl alltid som shotar vej. Jag tror det är så, men visst man kan ha det. Tror jag ringar åt Patrik och säger att han ska få äta lite saker åt mig. Säg att han ska ta något det här. Att han ska ta något likör åt mig, vad fan heter det nu? Säg att han ska ta något det dolis åt mig. Nej, okej. Okay. Jag har nog pengar. Okej. Okay. Har vi ens pengar? 45 cent spanos 20 på 50. 11.30 kostar en dolis. Mm. Oi vitsi. Po vei. Hello YouTube. Kuka suomen, joo. Joo. Voin mä puhu suomeen. Nyt on Chrissi Fuus. Ha? Jätäkään täällä finsk, mitä te far. Oi vent, du fajon tei paat. Oi, du skyrin mut paatte kai. Joo. Paatte fo vaan kaljakuski. Får komma bonus på det här spelet. Jag ska bara ska handla som så satans mutsi. Bara så att det som är riktigt obvious. Bara köper det utfrågade. Ja, men det är nog adelt. Jo. Det här spelet har jävla bra potential här faktiskt. Det där... Jag har läst Prime detta för bort på det. Ja. Jaha, men för på game då. Kan du ta lite saker? Och lite dulis? Arno? Och lite dulis? Vänta, jag har lite maska ting. Ja, men vad heter vi ska trollkom? Så är det svårt. De har ska inte... Han var disco. Han var disco redan. Hej Patrik. Patte? Hej Patrik. Hej Patrik. Du går i alkoholfabrik? Jag börjar handla åt folk när jag... Patrik, Patrik. Och chefen, vill ha saki. Särre, kom igen. Saki, saki! Jag vill ha saki. Jag ska börja handla och komma och störa ut. Jag vill ha saki. Vet du, jag skulle nog kunna komma med egentligen, men jag sitter och streamar. När är du fortsatt senare? På 80. På 80. Oho. Nu tar han låd och koffa, men tar du komma fat till allt fler. Men det är ett TP imorgon. Nej, men i övermorgon. Nå, länge så. Men vet du, jag är snål på alkohol idag! Kolla, hur vänt. Vi är när de panas. Däremot ska jag kunna kalja då. Ehkä fruita. Nää on seikkiä. Patrik, snälla. Snälla. Jag ska nog ha typ 10 G-hakis. Vad satan, Chogo! Vänt, Jolle, fruta av, stäng ner igen. Vad startar du? Vänt, jag får 10 G-hakis. Vänt, jo. Toi jag tycker att det tar länge till ett game då man inte har bra i. Det kostar typ 10 blader så. Det kostar typ 6-7 blader så... 6-7 blader. Hur mära sa du så att jag skulle... Få handla det för 10 blader? Ja, vilket jag får ett kaffe. Det är väl det. Mära din du mära sig allting. Nej, 6 blader jag sa fel. Du sa 10. Ja, men jag sa för... ...bekymra det. Jag tror det var. Jag inte ens sagt att jag sa 20. Jag vill inte... Det är ganska kallt att slå det här nu. Jag vill inte riktigt ge någonting. Chris, är det bra ekonom? Yes. Ja, jag har hört det. Bra ekolog.
Han är nästan lika bra ekonom som mig. Är du säker? Han är nog den mest. Rose tree, home. At least it was still fuck everything up. Satan. Bonus. Jolle hon mäkin läikin jopa vähän on myös smurfer. Bonus, bonus. Tri trycker till. Kvamina bonus. Men Batti, är du här? Men det här, om det inte har fattig alkohol så på samma gång skulle du kunna köpa en golf. Köp en golf är nog 90. Men det här... Så är nog bara... Batti, om du hade märat dig alkohol så jag skulle vilja ha en dolis, ja. Batti, om du hade märat dig alkohol så skulle vilja ha en sake. Batti, om du inte har märat dig alkohol så skulle jag kunna ta en page. Jag lovar. Nej men Patte om det inte har menat jag åker. Jag lovar, jag far ut nå. Öj. BTF bro. Okej, ska jag köra en 5 euro spanos en gång? Nej, jag kör några 20 cent spanos före och så kör jag en 5 euro spanos bara för att han vill. Fan Patte. Jög. Jag skulle nog vara snål men... Satan vad här. Stänga klockan. Där. Jo, man ska ha lag så var det lite svårare. Ja. Men nu vet du för färg. Ja. Oh, vem är det då? Herra oli kersantti. Är det tog för länge? Herra oli kersantti, juu, ette juu, ette juu. Är det tog allt för länge? 5 euron spinni. No, hello, Tjelma. Tyhjennä, okei. Okay. Where are you from? Huh? What? I can't hear really good. Jo. Det kom så bra. Det är en euron pass. Jag fick inte mat, inget som ett penny. En sekund av middag. Det här är frutten, ja. Frut var Petre, men i princip ja. On niin jo. Vettu jolle. Va? Näit vain aatin kun tee egentligen. Jag har nog bara att jag glömt att köp. Jag har du glömt att köp va? Eller jag händer inte för att tabba ner och kolla ny stream. Ah. Jag har en CT kvar. Va? Ah. Hmm. Ah. Hej! Jag ska inte dö. Vi ser om jag kan one digga. Ei, kamen vintis run boys, okei. Satan. Jaa, cherries, hei semsta, semsta fru, eller semsta, man kan fru, men kom igen. Satan. Du, ni är enkelt, va? Bra, nu får jag köpt armor. Jaa, bonus nu då, snälla. Bonus. Ja kun et söpa armor, se var riktigt. Go! Go B, rush B, rush B, rush B. Joo, no vittu, vi go B, no vittu, slapare hooks tai lapare hooks. Elolle ja kombi rush B. Oho, kom jännu, kom jännu. Grapes, ei vaan se bro. Vittu. Rush B. No, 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 don't go B, they go have A, I go rush B. I think they have AVP. Jolle, että ruudella on AVP, joo. Oho, netti HS on. Det här var Bupe. Helvete, det är smurfaren. Nä. Är det Cloud 9? Jag kan inte göra heller, jag har ju typ 310. Yes, what the fuck, motherfucker. Kibi peli nyt on. You're such a bitch. Is it B? Satan. Hör bara för oseriös då. Jag? Ja. Precis då. Is it being here or is it just me? Green, I can't hear. I can't hear.
This being a pack. This being a pack is now potion. Shut up, shut up. Stop. Shut up, kid. Let him all know you win this. Oh, fuck. Shut up. Scat. Seriös, jag hör nobody. Vad? Då är det talar. Jag vet inte vad. Ska ranka upp från Silver 8. Fast jag vunnit riktigt många games på rad. Fragga riktigt mycket så jag inte ranka upp från Silver 8. Ja, det är för jolly. Oh, sorry guys. Mä samme lagi gång stream börjar spänga för. Alla går stream då. Ja, det är så. Är du skelna? Va? Vad sa du? Jag ser all en jag var inte mutad i grön faktiskt. Här kan hand. Oh my god, that microphone. 1060. Ja men vilke, det gjorde jag nog faktiskt med flit, vet du att. Men jag kan mjuta det, jag orkar inte höra på det. Ja, jag mjutar dig. Åh, vad skönt. Vad säger pojtsi? Var det en Stalex över trollgame? Stalex, ja. Eller är Stalex där? Åh, jag brände ju. Jag har varit direkt naturligt att jag har färdigt shit. That's a big one. Kalja! Åh, vitsi kyllä. Moto... Molotov. Jät Molotov. Pääskö mun höpöä moro tai... Päivä, Reislands... Guys, go be... Reislands födäs, dog. No, plantei, plantei. Okei, okay, they are coming. Finlandia. Mä faan stale. Finlandia. Scream, they are coming from there. Slyd. Good job. Siellä on trolli, Jolli. No? Trollas. I think he might come out from apartment. Oh, nä. Apartment. Full line score, ganska trevligt. Nice. Nice. Det bara ska vara revolver only. Nå ja, kör du revolver. Sitt i vapenet. Det är jag som tör. Det är så. Det är jag som har revolven bara för att... Jag håller nu bara kvar och prata, jag är under sergeant, ja. Du vet, Silver 8 vinkar utom han är Silver 8. Yes, motherfucker. Man ska säga mycket motherfucker. Jaha, jag har lite lagar. I check middle, vi tar vi uppe. Herre, jag ska bara få båtar i och så. Kom igen. Go B, go B. Okej, okay, I come B2 now. Ska nu vara med någon skattars? Flashing! Flashing! Go, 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 go! Oh shit! What up? Oh, oh shit, what up? Oh, skattar. Check! Backside! Oh, I'm only delayed. Okej, okay, I think you can planta. Planta? Oh shit, what up? Jaha, planta inte någonting. I think they might oh, come see. Det kom ju faktiskt nå lite. Sen då bara 25 euro på ett tryck. Not bad, not bad. Spänga upp på far så börjar jag komma. Mm. Purple, what are you doing? Ja, det vitt och man... Fettig situation. Det är jag som vill gilla. Va? Är du som är lila? Ska vi kicka det förresten eller ska vi låta han vara? Nej, vad ska vi ha? Ja. Jag vill läsa att jag var AFK och jag ska komma in och peka. Jaha. Oh, I think he might come apartamentet. Oh shit, vad upp då man börjar kunna slide? Va? Har ju inte plantat det? Nej, inte så svårt att slide. What are you doing, säger Cigaro? Ja, nu för en som har måste gång och göra. What are... Säkert. Oh my god, fucking idiot. Oh yes, skattar vittu, äntligen. Tog typ 70 spins. What are you doing? Nej, vi hade just en bog som legit bara som inte plantar bombi. Ja. Alltså, jag tror inte ens att jag har inte chuggo. Purple. Vad sa du när jag kom in och chuggo? Nej, jag fick bonus.
Välillä, okej, ni får komma överens om en siffra, inte 20. Vilket vet du att det finns klockor eller ägg som man har? Okej, Conny Vinstbacka, 8. Åh, Wild, det vet du väl, det är ganska bra här. Seriöst, har du dumma just? Gej, Conny Byskata. Ska jag ge en siffra, ja? Ja, det är han. Vad tog Gressi? Jag har 13, okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 10 spänn, säg inte så rukot det. Chrissi, nej vilket, du får väl sista nu då. 2. Okej. Var det 2? Nej. Plus 3 spänn. Okej, sen. Då plantar jag. Nej, plus 2 är sen bara. Okej, nej men 23 spänn med det här, en Wild och Wild det här. Ja, vad den heter. Så jag kan ju, jag har potential, men jag måste ju connect då. Tyvärr fick jag inte någon motor. Nej, vilket roligt att det är svårt. Vet du vad jag suger efter lag så att man tabbar? Är du med då? Kunde få komma typ 100x, men jag kommer aldrig göra med det här pix. Ska behöva vara en multiplier och kanske en till en wild. Fick du en wild reel? Nej, jag fick en wild, extra wild. Go kill now. Tog du yes? Jo. Jaha. Det tog inte. Jag mår. No, vitsi. Det är potential här, fan. Wild line eller nå. Satan, 270, 11 spins kvar. Va? Då. Nej, du dubblar för lite. Va? Käft. Nej, shit, det såg ut som att jag just fick double kill genom HDI-na. Eller vad, går inte dubben på den här spinning? No, inte kan du vinna på det spelet. Nej, sorry. Jag kan se om jag går för ny på frispin, säger jag. 5 mot 10. Vitsi. Ska man få komma in full line? Typ en wild line skulle vara riktigt trevligt. He's right there. Johan, nästa runda börjar. Vad sa du? Sätt helt runda börjar. Ja. Kom igen. Jaha! Nu börjar han. Ja, men jag skadar från nyt. Jaha. Säg till att jag börjar så bara, nej men jag sitter och skadar string. Nej men jag kan köpa bara skombi, så antar jag skadar för nyt. Ah, vitsi. 20x. Jaha, jag spelar 61 minut i potken. Jaha, jag är 9-0 lane på plus. Okej, bra att du vet, bra att du vet. 555 coins. Jo, men så kommer jag på bonus. 11 och 10. Vilket? Så fan så piss. Nej. Har du mutat det här streamen du skadar på? Jo, och så. Nej, nu är det bra. Oj, vits. Jag har knappt så jag orkar med mig själv, så det är annars inte vill jag höra mig en extra gång inte. Jag kör ner det här till 50. Wow. Jag råkar attackera en teammate. Jaha, sex lopp. Du kan ha kekat. Det är någonting. Jaha. Jag tror nej igen, ja. Varför att... Go B, guys! Oj, nä. Okej, 20-55. Ett tryck till. Okej, sista trycken. Nej, jag får ett två tryck till. No. Det ser en film på stream. Ska jag skåda en film på stream? Jag blir banna. Vi måste väl spela lite Starburst bara för att en viewer vill säga. 10 viewers! Jaha, inte så råkot det. Herra lycker sant i flest dödade. Oj, en golden coil. Oj, en AVP. Fan vad fina skin det här. Ja, det var utan att keka någon. Jag tror jag lägger på 10 cents på annars. Okej, vilket vill du att vi ska keka det? Ja, kan vi. Men i valt inte då. När du är rädd för tillbaka för cooldown. Va? Jag vet inte, det var fina golden coil det här. Det
Tydligen så håller en Bowtray på att stå. Det kan vara för att enemy team håller på Bowtray. Ja, jag vet. What the fuck är det, Scotty då? Jaha. Det påskar lite rått och fick jag in min aid i handen just. Nej. Vilket plant int? Ett. Plant int. No, jag kan plant jolle, jag plantar jag på lådor. Snälla jolle, jag vill plant ja. Du är så lame. Ja, vi vann inte. Det är ju trollket. Vi måste ju led. Eller, vi måste lead, va? Nu är hon spänt, har du en massa in. Hej då. Nice. Fick kicka. Bra. Då har vi stor chans att lose. Fast jag vill ju... Jag ska vara till rank upp till silver 2 då. Jag är pusher och... Råd, jag tog med en i handen förra om du säger du är ju det här om du... Samma sak. Jag testar alla XP-spelet igen. Du har en sån. Jag är jävla klar för träningen. Enligt det, tydligen. Ja, jag vet. Vi plantar dem. Ja. Oj, jag har det. Wow, lag. Ja, ja. 40 ping, ah. Lag. Oh. Kommer du ha bomben? Vänta, vänta, häcka ett system nu. Det är skit. Jag håller bara, vänta, häcka ett system nu. Drop. Bara bang, bang, bang. Vad jobbar du? Give me av uppe. Alltså jag är jävla tröjt och jag är jävla kaffis nu. No. Hörto man. Sover helda. Jag måste. Jag måste inte. Jag var en röst i hög som sa åt mig att jag kunde göra. Ja. Var det inte lite bra då? Ja. Såna. Dandelf. Jag var här dando. Wow. Oh shit, sorry. Jag var här dando. Och bara boom, bam, bam. Vi träffar Jolle. Va? En enemy, en enemy bakom det. Kommer starta det här? Nej. Jag tycker om att det är Sean Paul och att de spelar på radio hela tiden. Bada bang bang bang. 30 cents bonus, lägger vi 50 spin. Jag ska skoda lite på nytta spelar. Spela Starburst, sämsta spel i världen. Popcom heina Vesta tycker jag skulle börja använda. Suuri voitto. 6 euroa, ei paha, ei paha. Bug. Popcom just heina Vesta tycker jag skulle börja använda. Jag skulle vara till Raggar. Jag borde köpa märke och sön fast på henne. XD Jonas. Jonas kollar på streamen din. Vandusex som dig. Jag ska checka på VA bara lol, jag hörde live lol. Nois. Hej, flasher. Vann du 50 000? Nej, alltså jag var en god vänta. Vann 50 000 euro.
Joel, bara bang bang. Aha. Vad helvete? Man ska måste disable allt tab när man spelar CS. Varför binder vi? Nej, jag heter sen tryhard, vad fan. Det är 8-4, vad fan. Men jag tryhard inte. Det gör. Jolle. Nej. Nej, vad fick du fel som var 8-4? 6 euro på 30 cents på nossa 20x. Jo. Nu Jonas vill ha en shoutout. Tarta vill ha den riktiga potten nu. Riktiga potten nu? Ja, ge Jonas en shoutout please. Shoutout to Jonas! Där fick han en shoutout. Oj satan, är det stora vinsten? 12,60 not bad. Vad sa du, 12,60? Ja. 12,60 på 30 cent Painos. Och så kommer ännu en spinbucket här. Tänkte du sko haft Painos? Jo, jag sko vid typ 40 kanske. Kom igen nu mer. Ge mig, nej, satan. Ja, jag är nästan tillbaka på hur jag börjat, jag börjar stream. Så går 28 spins left. Tror vi höjer panos på 50 cent. Oj, här var jag här. 50. Give me avu peppers. Jo, varför try harder du? Give me avu peppers. Så du kan kasta upp på taket, Johan, satan strålar. Ja, ett foton avvika och med. Johan, vet jag inte, du bara ska kasta upp på taket, så varför ska man ge upp det? Nå? Så får man ha fler kylbuna i honom, kanske någon wild reel. Jaha, vad är det som typ ser? Ja, det kommer en wild reel. Men här kom... Penga. Nä. Mm. Ja, bara bang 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 bang. Du har lägger 144 pesos i man just det östa vänderna. Bra. Man ser just det östa. Är som vänster faner om du lägger ner kvall. Ja, din vänster faner om jag lägger. Lag. Är jag som är Kenyas? Vem fan är Kenyas? Vem fan är Hitler? Ska få komma någon vinst igen. Så kommer det 70 cent, joo! Kola. Äsch, jag inte kännes. Är du inte? Jag ränder. Blanta bomb. Sa jag just att du var? Faktiskt. Starburst måste vara ganska bra spel till Wager på för att det kommer hela tiden ganska konsistent. Starburst, det här spelar nu just. För att det kommer ganska konsistent. Men det är inte spel till Wager på för att det kommer mycket konsistent. Backup poker. Jaha. Nu var håller du med? Ja, nu lägger vi 1 euro spanos för att en på stream eller lägger 10 spänn så 1 euro spanos. Jag ska vara dålig spel inte. Satan nästan. Tusen tals. Det värsta är väl att det inte är så långt från sanningen. Nå, om man räknar bara peka på så är det nog en beta från sanningen än på euro. Jag tror det, jo. Här ska få komma någonting med den här wild reelen. Nu kommer jag inte till wild reel, här ska se det riktigt fint. Ja, 12-10, not bad. Fick tillbaka dem i spinsemin. What? Kör ju med 1 euro spanos nu för att... Jo. Wow. Nice, no. Det där får jag nog göra. Ja, ach, du får ta. Jävla trålas. Det blir trålas målar som inte kan få det fjus. Vi lägger 2 euros på honom, säg 4 tryck lägger vi 2 euros på honom. Nej, Jolly, you can't see me. Kom igen nu, med wild reel någonting. Nä, satan. Give me BP. Oj, satan, skulle jag lägga på 10 euros på honom. Give me, here you have. Here you have, jag har du.
Yes, bomben har bomben, bra. Bomben har bomben? Nej, vänta, botten har bomben. Okej, sista trycket med två eras på Oko. Ja. Det är 11.20, not bad. Vi tar ett tryck till med två eras på Oko. No. Ja. Satan. Tuka! Later, home. Later, homes. Vad ska vi ta för spel, Vicky? Vicky är bak, Vicky var. Vicky, vad ska jag spela för spel? Jo, well, var inte det second med. Jag tror vi tar lite koi prinsess, bara för att jag är en finn så då måste jag spela den perusspelet som finne spelar, som kiwi-peli och koi prinsess. På Steam? 30 cent. Jag menar på casino. 70 euro 20 cent. Vad säger du det där pojke? Alltså, vad är det med ljudet eller? Drive through RNG nu. Vad säger pojke? Vad tog du för spel nu för Appi? Koi Princess. Och vad för pelivaraukset nu? 70 fortfarande. Jaja, jag var död första gången, sorry. Jaha. Kom om när fasten firo 6. Fasten till. Romeo. Bonus. Det är ju. En och en B. Nej, banana. No ja, nej vittu, det var inte ens en line, vittun. Det är för animest. Animest take, what? Ja, här är ett animespel det här. Koi princess. Kräs är värsta veja bone böje, hörsa. Vilken, nu ska vi dö. Vad är det för jävla anime shit, satan vittu? Suget att jag ska lägga då. Jag lägger till och med till det här. Då är inte jag streamar här alldeles riktigt underligt. Jag funderar på att jag gav för knive. Jag funderar på att jag köpt nya dator. Vilken jag gav för knive? Bonus, bonus. Vilken kast bort pistol? Pistole, jag berättar. Jaha. Har jag apartments någonstans? Jag vet. Jag vet där då. Har han kommit? Var är han? Kommer han och kommer upp för trappan. Oj! Han såg mig, vad fan? Han hackar jag dig. Oh, kom igen nu, snälla. Aj, aj, aj. Smurfar ni? Ja, det är smurfar och trollar nu, det är asfalle vitt. Ja. Gräser spelar nu, ni spelar Vejabo-spelar ju bra. Vejabo-spelar. Jo, jag skrattar att det var så roligt. Jag smög bak etta. Wow! Wow, ilmapallo, dajo! Du köp Zeus. Wow, ilmapallo, dajo. Det var inte fat. Svarigt. Ja, mam, här kom någon star stolarna vår för en stund sen. Var det Chris? Nej. Nej, det är på rejtet. Bara som kom rejtet som har uppskojat att ostolarna våra traska ut med dem. Jag vet inte vad det var god till, men... Ja, det är stolar till salen ännu. Ja, nu får du komma äta. Får jag nog. Vad blir vi lade in salen sist? Här börjar komma mycket pengar på Eurotruck-simulator. Mä oon kutannut lite fruitvaat. Entra det eden jävel. Ei näros panos. Vekke, varför tryhardu du? Slut! 25. Vittu, mä får komma nå nu. Jolle, det var sämsta jag sett. Sämsta? Varför har du inte, det händer inte ens stopp med. Jolle bara slösa mig just bak att jag hade fjus.
Ja men du var så långt bort, varför defuser du ens? Jag var rå. För jag är bra på det. Slut. Men jag lyckas rank upp. I go B. Det var fyra där seriöst. Men åh, nice bonus. Kom igen nu, någonting med plums nu. Det är nog sämst, det är typ sämsta man kan få, men... Ja, åtminstone 63. Okej, bra, lite multiplayers. Ett plommon och resten med allt annat, så är jag riktigt nöjd. Nej, det går då. Får ha det. Plums. Kom igen. Jag ska nog kunna ta det gång 15 faktiskt. Så ska jag få komma lite fler multipliers. Det kommer typ 5 blommor nu. Satan! Ja, 16 euro. Defuse! Big win, 16x. Satan. What? Vad fick du? Vad fick jag defusen med det? Jonas, vad tycker du om streamen? Så jag blir nog nöjd, ja. Jag tycker att det laggar lite väl, vet du. Vad talade du med Jonas? Genom streamen, gissar jag. Jag har kollat på streamen, tror jag. Jag väntar att sluta. Sexto. Det är ganska pissat till mig när jag spannas då. Skvartilägg. 5 euro spannas, 3 tryck, vet jag. Hör du, jag fann en backbook som kan dö på 80, hör du? Är du med det här? Tre tryck. Ja, Jonas svarar nog riktigt bra. Ja, det är Bäckbo som är bra på det man säger. Ja, kommer nu. Att det som är lite bättre till spela än vad nu. Det måste nog vara en rik avgård. Spritt, varför äger vi? Ja, sista trycket. Satan, vi lägger 2 oss på något sätt. Alltså, seriöst, jag vill tinka om att det blir okej då. Jag är 3 cent på plus om man ska casha allt nu. Jo. Jag lovar som du ska göra. Reppa. Vart det beror på att få bonus på Hugo? 3 drucker på 5 euro. 3 drucker på 5 euro, va? Ja. Hej Joja, och jag kom. 2 euro på allt drucker, allt som allt. 2 euro på plus eller kom 2 euro? Jag kom 2 euro, allt som allt. Ska jag tappa 30 alltså? Jaja. Jonas, är du spelberoende när du ser på sånt här? Jag är inte spelberoende kille. Tror jag. Vem är Jonas vet du? Här är det... Här är det Gambago. Är det som kastar typ Amang och sånt? Nej, Gambago. Ja, nu trägger du tror jag. Här är det Jonas Gammel, går det Grumboat som går på K. Men vem är ju typ T-fat här? Kille jag tänkte. Flygande T-fat? Japp. Identified flying object, fan. I identify myself as a flying object. I identify myself as a flying object. Det där planta. Oj, vad är det planta? Jag vet inte, jag tror det är B. Faktiskt. Alltså, vet du vad det här spelar i låsläge? Vilka är B? Är det här? Hachi! Jag är jävla kockträng, ja. Är B. Jobbigt att inte komma på en gång, utan är... Ja, spräng nu då. Jag är lite lurig, inte bara B. Vad är jag? Ja, vad är jag? Jag är död av bomben. Kan inte ni bara börja spela seriöst, pojka? Vad påstår du nu, mam? Ännu en ny mam, du. Jag tror det. Ja, bonus, snälla. Negativ. Satan. Vilka var för så seriöst? Nå, det är bra. Han ska ha öl ännu. Jag skämtar. Ni räcker öl, ja. För att seriöst.
Jag vet inte varför du tar seriöst. Seriöst. Seriöst, jag tror seriöst här idag. Nej, du hör du nu. Varför spelar du seriöst, Vecke? Kom igen. Nej, när mamma sa att jag var sitten på vart sittade nu igår vi bodde och hade kommit ner ur det så tänkte jag inte nu var det. Hej, Hugo Bokasum, Joll. Ja, rolig spel. Sitta till jag där. Vet du vad det är, Eilak? Se Arnekti tuuti ur med RNG just nu. Ja, det kan vara det lite bero på. Jag lever för tryhard. Joel, lägga HS, satan. Spelar han för att vinna eller något? Ja, jag är helt rolig. Ja. Samma VT är fjolet. Så jag håller ett litet träd. Jag vill vara nära. Klart jag riktigt råd med 4. Jag tänkte på Jo, jag är bra. Jag är klart jag gjort det. Du har Bäckman. Vilken fråga. Har ju typ 10 lapp i det här. Är det 15? Är det 20? Jag går med. Vad fan, är det 30? Ja, du tar det. Är det seriöst 30 det här? Det var mer! Big win! 35! Big win! 40! Vad fan, 45! Hur stora vinst är det här? 50? Det var 50 lapp, vad satan? Vad satan? Not bad! Jag trodde jag var riktigt förbannad på det här spelet. Jonas fick du en dolfin här nu. Jonas fick en dolfin. Jaha. Det var en big win. Ja, vi provar ett par tröpp i ännu. Ännu. Jag har glömt det. Oh my god. RNG, kom igen. Vi tar på 1 euros på honom, så tar vi 10. Men vad är det? Ja, så jag fick dessutom en wild server gång 2. Jaha, 5 lapp i första trycket med 1 euros på oss. Ja, bonus snälla. Aj, god. Jag vill ha värst att köra med 4 skydda armor. Ja. Det är nästan inte värt att det fortsätter med mer. Och hur shit, jag förlorar mycket tid. Go, B. Som. Wow, trippar dig. Man kollar på Nöjgårda Street Flag. Jo, men kan du stänga av? Vi tar ju mindre view, asså. Va? Du har en del av fel och vad har hackat? Ja. Helvete. Du bär 10 streamar. Nej. 4 miljarder. Bonus nu. Nu ska jag lägga en highlight. Jag har förlorat i 5 minuter, det är bara för att de dö. I go B. De dö. Ska jag spela lite Game of Thrones? Jag tror att det är. Nej men de har... Jag tror att det är alltid Twin Spin, bara för att det är trevligt spel här. Jag kan del här. Jag undrar om man får med där Real Race igen. Nä. Det är känna. Lägga 25. Vitsi, om jag ska spela. Vi kan väl ha börs så. Jaha. Nej. Jag tror jag är B. Nej, hör du inte, man ska ut. Man ska få komma fullscreen med 20-orna. Website. Vilka är vi där? Spel som Hoka fick så satans big win på. Vad var det, typ 3000? Nej, var det 3? Vad var det? Hur mycket var det jag fick på ett tryck? Det var sjukt mycket. 3000 euro. Ja. Vad var det för banan som sköter? Han bara euro. Jag lever inte. Oj, vänta, här jag. Här är du. I talk derby. Sorry, he's a bit stupid, hey. Oh shit, he's right there. Vilket vart det kommer ända?
Vart det kommer hette? Oj, vänta, jag tar... Shit, jag kommer ändå ha en ny sak. Jag laddar en bra lärare, en bra ledare just. Röjpsa sig med klumperna. Okej. Nu börjar säga att jag räknar upp siffrorna. Då jag räknar upp. Nu kommer 36 cent, Vicky. Ja, någonstans. 50 cent. Jag hade med så låget på annars, komperna med inte dubblar. Kan jag få på något spel som jag kan dubbel på? Jag undrar om man kvar på något lite blackjack igen, det här är trevligt. Det skulle nog vinna en lucka då väl. Mm. Oj, helvete lag. Mm. Vilken, varför är du så dålig på det här spelet? Jag tror jag vart det far på något lite BJ. Blowjob? Ungefär. Nästan lika till Fredställand. Vart jag tar det här. Nej! Jag tycker mer om PC Blackjack än om vanlig riktig Blackjack. Nej, det nej, stämmer ju förstås. Hejsar. Hackar. Haser. Haser. He's planting. Planting. Jesus. Men vad fan. Oh my god. Nej, jag ska inte ha vakuutus. Jag kan prova röja upp henne till BRP. Vad bete med det, Anna? Hello, team. Bang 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 bang. Ja, oh, Steam validation rejected. Nej, jag ska inte ha vakuutus. Roboten, du är den andra robot som har bombat. Jaha, jag har lekat en konflikt. Kan du inte? Nej, det är Steam validation rejected. Varför kom det här igen? Får ni på ett telegame? Nej, bara ska reconnect. Varför kom det här så lite ändå? En nio ska jag kunna ta. Vet inte att teamet vårt ska bli. En nio igen. Hallå. Ja, hej, jag är Hjalmar i hängen. Nej. Ja, jag. Ska veta nöj snart. Dumpik. Beres hej. Jag vill bara vara. Jag gömmer mig. Jag gömmer mig. Dubbel. Ska jag få spela mest sand? Ja, ja, nej, ja. Vi såg inte den, vi sträckte inte upp honom. Jävla bra. Det blev väl kört. Vi sträckte upp honom. Oh my god. Mitt sätt in hände gav ut så vi vann. Ja, okej, okay, Jolle, vi får. Varför ska du med din bort på så sig? Vann ni? Oh, nu ger pengrekord. Men vad fint. Ja, jag fick blackjack. Trevligt. Ni skulle vara tagande på like 50 euro för och sen skulle det komma svarta jäkter. Det skulle vara trevligt. Wow. Det skulle jag inte ha gjort. Nej, jag vann ändå. Ja, milla löner så att jag gör fel. Nej, jag ska inte ha vakuutus.
Varför dödar den botten enemy player? Varför luckas botten här? Har jag väl en alldeles bra? Jag tror han. Satt. Oj, det är så mycket kontext där, ja. Jag vill se, jag måste muta det igen. Det är så mycket kontext som man blir, hoppas det, ja. Klart, jos koko maheto. Ash. Oi, Mikki mä oon johon vakuutus. Äsken on puhunut yhden sanan. Okei. Tupat jää. No niin, ja viiväs, joo. Varhö, Bentsra. 73 och 10. Good job, defuse the bomb. Vad sa du, 900? I don't have kitta. Ska vi få? Jaha, så vi ska. Jag ska väl, så han tycker vi kan nita. Vart ska ni? He's right there! Vad säger du, pap? Tar du dubbar? Ja. Vart ska du? Jag hamnar för på några affärer. Där hon. Nu? Jag kan säga falsk eller knark. Ja, okej. Så det händer inte testa för det här? Vad säger du, pap? Nej, det händer inte. Jaha, men jag tror du kommer hit. Ja, det är nej, jag vill inte ha vakuutus. Nej, nu typ vänder vi ju. Inte väcker för. Egentligen ska jag inte dubbla på det här, men... Vilket? Jag är ju klockorna. Men ser du att jag dubblar nog ändå, ja. Jag hackar. Gör det här? Ja, det är Daniel. Han fuskar. Va? Ja, jag märkte inte ens att det var det. Han fuskar, satta. Men vilket finns ju klockorna på den här? Vet du det, Viktor? Finns klockorna på den här? Alltså, det... Det är Daniel för då. Varför? Det är Ima. 155. Och så låg vi god, satan. I go mid. What are you saying, Orange? Vad säger du, Vic? Ja, B, not bad. Tar stan mot D. Tar och dubbla bara för att vi kan. Bara för att vi kan. Nu måste man ha det i. Jag vet inte hur egentligen, men alltså... Lycka ranko. Aha! Ja, du ska ju här. Råkar göra mig team damage, ja. Fick du ranka då upp, Jolle? Jag tror inte. Oj, nej, du fick en ny graffiti. Fick jag här? Tilt. Bang. William! William, jag kan. Hahaha.
Så. Är du tillbaka eller har du vena eller vad? Jag kollar lite. Jaha, ja. Det är bara 15 minuter. Vatten, du vet i alkorna? Nä. Va? Jag orkar inte. Ska inte då smaka? Jag såg till bingen hela dagen mest. Varta du vet. Jag går inte i karkar nu. Fan vad stejt. Det blir nog väl över en timme tills du är tid. Vad tråkigt. Jaha. Du måste få lite tid. Jag tror vi dobla faktiskt. Jag kan uppfatta det saker. Jag tror vi dobla för båda. Nu har jag 86. Ska jag gå för nu, Ville? Gå för. Jag ska de nygg vinderna jag just för hjälp. Ska ni betala något sånt här Audible? 8 euro! Ja, ni är ju så bra på din blackjack. Faktiskt. Nej, det är typ 300. Hej då, VRB. Nu ska jag kunna. Det var inte meningen. Kaff. Är du på kaff? Fast tjuven och ställde bara så det är annars. Vart går Kets? Hon ska gå handel typ. Jo, brännvin i. Kan jag allt? Ja, jag ska få tid med mamma och pappa, de måste ta med oss för det här börjar vara så sent. Det börjar snart vara tid, det börjar laga sig. Jag ska bara kolla vid först. Där. Så får vi. Onko striimissä ketään? Strima. Like was spoke is getting most done. I most tired.
Aj. Laggare. Laggar. Det här första streamare var inte riktigt vad är för problem. Aj, jag ska få komma. Bonus. Jag vet inte, du märat på det innan. Vad märat du? Jag sa som bara lagare. Jaha. Som lagg. Det laggar på ens. Jag vet, men jag laggar på streamen. Jaha. Servern så har jag nog pågärs min, ja. Aj. Ja. Shit, what up, here comes some boy.
Dede. Noni. Hei Chris, usko skuttaa olla kapu tähän. Paperi ikään sun hädi taake, niin just saa mitä tein. Uskaan se, että tuli hakkeen. Sun fariitti paperi tepaa. Saattais lytty takapäin. Jävla crack huuru. Järvi maam ring. Aatte nu behöver hjälp. Mikä on bra sanoi. Vad? Vad väntar den iridium drill? Jaa, joo, jag skulle söka ett iridium. Men. Jag ser ju som att man bara kan hitta. Saatan, att man får rope igång sig inför att mamma ska höra att man talar i telefon. Nej, vet du, jag får nog räkna med det här spelet nu, satan, bara äta balansen nu. Ever. Eller gör det. Kom igen nu. Replication. Replicating items. No niin, bonusta nyt sitten. Shut up. Bonus. Come on, bonus. Yes, nice. Obeguenno, se on bara. Ei paha. Tuleeko nyt sitten bonus? Joo, bonus. Eli ei ole mennyt varaa sinne enää. Arto, Ei paha. No, mulle käy. Ei paha. Varmasti mä oon tossa. Käytä ströömi. Um...
pelin ja jonna för jag hostar. Mm. Ja, laati pyöris mentiin. Pumpertaan stone, en se hastut. Menhetiin. Joo. Mä ois kyynäis tammua sit lakana se... Reaktori nunna liittiin. Ei inti oo... Mä kannin tämän... Kyren reaktor on bara ein. Har inte som... Eller ännu. Har inte huvudlöst blivit. Eller blivit. Nej, här är inte här så. Ja, upp und frau. Skulle det här inte vara rekommenderat att man skulle ha något ut i reinforced iron vägg? Vad nu än hemma för pjaseri? Exakt, ja. Mm. Det är bara ett lille hål med fartskog i sån. Inte enaa. Alltså jag undrar nog om jag återreparerar den här väggen. No, har de måsar på sig så har jag nog här. I så fall gör det väldigt, väldigt slut. Alltså, här tar typ en per minut eller något, jag vet inte. Inte nu riktigt så slut, men... Men då jag får mina det här picken min, så minar jag ner till typ en fjärndel, så nu tar det ju som flay in-game dagar för jag är som nära ens full. Jag skulle gå till att börja avgränsa utrymmet till en annan utav för... Får jag vara väl på en sida och utsida jag brinner? Mm. Ja. Ja, farlig. Va? Farlig.
funkar inte det drain? Så va? Det är ju drain. Att man ska ju bara behöva som ögonblick på det här kran. Men vad har som vad? It is no work. Oh yes. Lost. Empty. Eller är det fåset man behöver? Åh! Oh. Det är bra att det finns öl i. Jag menar, jag har ju som 850 gig ledigt, så det får nog springa en beta för den iPhone. Riktigt 8x8k? Alltså, vet du vad Blackjack är bra? Det är laggar. Jag var just nere på 40 euro och nu är jag uppe 90 igen, bara på grund av Blackjack. Men. Vet du vad Patte, du får ju pengar någon gång det här veckan, bara om de pengar kommer. För det här, jag har ju 250 på väg. Ja, jag kom då. Jag kom då lite, ja. Vad gjorde du idag. Från imorgon till idag, nu. Jag har 250 på väg på cash out och så har jag 90 på konto nu just. Va? Hej, fan så länge sån här. Jag har alltid gömt skjulda folk länge. Minns gärna mig vad jag var för, men... Minns du vad jag var på att... jag vet bara att det är 40 euro, jag inte vet gärna vad jag är för. Jag vet att det var 20 varje en gång du var ute och super, men... För att... Jo! Du skulle få något i smak. Jo, det var hej, ja. Hej, åtminstone här. Tobak. Ja. Här var ju ensam, men det var det 20 från förr. Här kan hända. Jag behöver. Jag behöver, alltså 20 euro. Chrissy? Yes. Inte vad du är
första napparna led plate så med. Ordet, va? Har du loggat Hunter House? Har du gjort The Witcher eller inte? Jag skulle lova att jag stoppar in en massa LED ingått i kompressorn, men jag vet inte om det. Det är nog bra på att jag lupar lite. Men tojen så var inte det jag skulle göra. Gej. Gej, pappi, gej. Vad gör du, Chris? Jag står och hoppar på XP-baskarna. Det är inte så jag funkar. Det är inte så det funkar. Hoppar så får man Infinite XP-skopi. Vad? Tycker du det? Ja. Inte alltså det är bra hotstreak på gambla sig. Jag måste nog cash ut snart för jag är typ 135 nu. Alltså här som... Jag tog i världstot här var inne som... 3 sekunder eller någonting och jag hade i sig en sekund. Riktigt äckligt. Det gäller att folk slitar koll på stream där. Det jag börjar vän. Det jag uppfattar att tala om det. Säkert därför det är full. Streamar du Discord? Tala sig om. Det finns fan av all. Jag kanske inte skulle ha sagt det här sen ordet. Så det är den spelet funkar. Hur känns motherfuckers? Reaktor pressure vessel. Reaktor plating. Wow. Så vittu tuki se kraniaa på nu just. Oi. Jag är på 160 nu. Mm. Oj. Jag tror du var skön med ditt bäng. Jag tror det. Jag köpte spelat. Vad du menar här? Jag tror jag ändrar helgen att jag behöver någon. Kanske tror jag ändrar det till att jag lor någon. Ja, du tycker här. Man ska bara stå på gamble kanske. Nja. Jag tror inte du ska dö. Jag är ju inte nära heller på plus nu heller. Ja, alltså jag är kväll, jag är inte på plus. Jag har som lagt i flera 100 för det. Jag var till kanske 150. Det är faktiskt fonder om inte plus. Det var någon 60. Jag fick räks och det då. 150 cashar jag ut. Jo, hyvä striimi. Tack för att ni skoda. Kiitos, että katsot. Jo, heippa.